Men god dag! Vi tar och kör ett litet exempel på det här med smax också. Jag vill göra ett card och jag hade tänkt göra det här kardet i form av lite smax Så vi tar väl och kör på och skriver det där. Mm. Så smax ska vi ha. Okej, okay, vad vill vi ha då? Jag vill ha en... Förlåt, jag vill ha ett kort och det här kortet ska vara Card. Jag vill ha ett kort och jag vill ha lite rundade hörn på det här kortet också säger vi. Okej, okej. Så vad ska mitt kort bestå av? Jag tycker att vi ska ha en H2 där det ska stå en titel på mitt kort. Jag vill ju lägga på en klass på det här. Allting handlar om klasser så jag lägger på klassen Card Title på den här. Utöver en Card Title så vill jag ha en liten description. Card description. Där. Så, Card description. Låt oss säga att vi drar till med 40 stycken Lorem Ipsum-ord på det där. Och under alltihopa så varför inte en eh, klass? En, en knapp menar jag. Så jag gör mig en button. På min button så vill jag ha en drös med klasser. Jag vill att den här ska vara en button. Den ska vara en button som hör till mitt card. så Card button får det där bli. Och sen så vill jag även att eh, även den här ska vara rundad. Så på det där sättet tar vi och eh, knopar ihop HTMLen för det där. Om vi tittar på webbsidan så ser det ut sådär just nu. Vi kan väl ha lite eh, text på den här. Klicka här får det stå. Så. Okej, där har vi ett kard. Det ser än så länge inte speciellt mycket ut som ett kard. Det löser vi med hjälp av lite CSS tycker jag. Vi noterar alla klasser som vi använder här. Card, Card Title, Card Description och så vidare. Det är inte två klasser, det är en klass där förresten. Så så här har vi en drös olika klasser. De klasserna behöver vi ta och definiera upp vad de ska göra för någonting. Vi kan väl börja med att definiera upp att vi hade vårat kard. Eh, på mitt kard så vill jag ha en liten border. Thin, solid och den kan väl vara lite ljusgrå av sig. Sådär. Så där har du lagt till en liten border på den här. Jag vill ha lite margin och padding också. Så ett rem i margin och två rems i padding blir bra på den där. Och sen så kan vi väl ta och berätta att vi vill ha lite fonter på det här också. Låt oss se att vi gör det enkelt och lite snabbt och säger helt enkelt att för allting så ska vi ha exempelvis 1,2. Rem med... Eh, vad har vi den? Se. Så tror jag den heter den fonten och så sejfar vi med lite sans serif om jag har skrivit fel, vilket har hänt förr. Okej, okay, jag har mitt kard. Längst upp på mitt card så hade jag någonting som heter Card Title. I smacs så ser vi ju till att definiera upp saker och ting i olika delar. Den här delen är ju naturligtvis min base. Så grundläggande base-saker tar vi och lägger där. Saker och ting som har med inuti saken att göra. De har ju mer med layout att göra. Vidare så har vi ju saker som har med Module att göra. Efter module så har vi våra state Saker Tar och skriver upp dem redan nu så vi inte glömmer något. Efter state sakerna så kan vi ju eventuellt ha themes men i mitt fall så vill jag ha lite modifiers istället. Så Module. Modifiers. Ja, det kan vi väl säga. Något sånt där. Okey -dokey. <clears throat> Layout saker då. Om vi hoppar tillbaka dit så våran card title den vill vi ha lite större text på och jag vill ha lite marginal också. Så vi tar och drar till fondsizen till vad hade vi 1,2? 1,7. REMs i fondstorlek och sen så vill jag ha lite marginal på botten. Låt oss säga ett REM i marginal botten till. Sedan efter den så hade vi en Card description. Jag tar och kopierar ordet description för det är inte mitt favoritord att stava till. Som kanske synes. Card description. Vad vill vi ha på card description? Jag hade Lite annan färg, lite mer åt eh, gråtonen. Så jag drar till med en color på 555. Och det blir lite gråtonig. Sådär, det var min card description. Nästa grej som jag vill ge mig på är mina modules. Och, eh, jag hade ju en module som hette button. Och, eh, låt oss säga att jag vill för button ändra Eh, pekartypen så jag säger cursor Cursor och eh, där vill jag ha en Pointer. Och sen så tar vi bort borden som kan finnas på det där Border None säger vi för att ta bort all border som vi har. Jag kan ju hovra över min button varför inte ha en effekt på det där. Button hover. Och vad är det då som ska hända när jag hovrar över den? Jag vill ändra lite färger. Säg... Background color ska vara... Vad ska vi dra till med? Något åt det ljusblåa hållet. Light blue. Som vanligt light blue. Och färgen sätter vi till white. Så. Efter hover-effekten så vill vi ha lite states. Och vad är det då för... States som vi... Nej förlåt. Här, den delen ska ju naturligtvis ligga under, under State. Min State-förändring där. Det inträffar ju ett stadie som säger att vi vill ha en hover effekt på det hela. Så efter det där så vill jag ju ha lite Module Modifiers på det hela. Så för Card Button. Där vill jag ha en modifier som helt enkelt säger att jag vill använda en lite annan bakgrundsfärg. Mest för att se så att någonting händer. Vi kan väl ta helt sonika och kopiera de där grejerna som skiljer då generella buttons ifrån card buttons och jag vill även ha lite padding på den där en rem, två rem i padding så att vi får någon skillnad på det. Och sen så hade vi om jag inte minns helt fel slutligen klassen Rounded som helt enkelt ska runda till saker och ting. Jag säger en Border Radius. Har vi den någonstans. Border Radius. Dra till med åtta pixlar så vi får en liten tendens till det här. Så. I smaksfallet fallet så tog jag helt Zonica och skrev min HTML-kod och sen så delade jag upp min CSS i Base, Module, State och inte Themes utan istället så hade jag lite Modifiers på den här. Så jag vill vi på lite CSS-kod och vi kan väl kika på hur det ser ut. Så. Där har vi mitt kard och jag kan klicka på knappen och saker och ting blir jättebra. Så ser vi även här att i och med att vi la klassen Rounded både på min button och på mitt kard så kan vi då se att både card och button har en liten rundad ton. Så på det där sättet så kan vi göra för att använda oss av smacks. Det var ett litet kort exempel i alla fall på Smacks. Tack.